Jag brukar säga att jag har 4 barn, 3 yrken, 2 makar och ett dragspel. Jag har arbetat som lärare, som radioproducent och reporter och nu som författare. Jag kunde aldrig föreställa mig att denna... Jag hade skrivit barnböcker, men det här var min debutroman. Och jag kunde aldrig föreställa mig att jag skulle sitta här idag, till exempel. Den finns på 28 språk. Det har blivit 2 teaterpjäser, olika. En film och en på gång. Jag räknar med att snart få sälja t-shirts och muggar här i Frankrike. Jag frågar alltid folk det. Vad ser ni i den här boken? Vad är det ni gillar? För jag vill skriva flera sådana om jag bara kunde begripa det. Men jag måste faktiskt säga att jag är väldigt glad för att fransmännen tycker så mycket om den. Därför att Frankrike är väldigt respekterat i litteratur, inom litteraturbranschen. Och jag tror att en del av de här översättningarna till andra språk beror på att andra länder har sett hur bra det har gått i Frankrike. Det är en absurd historia, men den är kanske lite för lång att dra. Jag kan ta det så kan han ta bort den. Det var ett företag som sålde papper som sa åt mig att jag skulle skriva 25% till på boken. Och så tänkte de säga, så här mycket bok skulle ni fått för pengarna om ni hade använt vårt lätta papper. Och det går inte att skriva 25% till en bok som redan finns. Så jag skrev 12 olika slut som ett tv-spel. Och sen då var det ju liksom, då vaknade de igen. Och så blev det en ny bok. Fast inte med 12 olika, jag valde ut 1. När jag har mycket tid på mig så arbetar jag inte alls. Och sista månaderna före deadline, där arbetar jag dygnet runt. Men jag ligger alltid stilla i sängen och får idéer på morgonen länge. Och sen... Jag vet inte. Jag känner det inte som om att det är ett arbete. Det är lika roligt som att... Ibland så skriver man ju för att man tänker, åh, jag måste få veta vad som händer nu. Och ibland är det som en rodeo. Man försöker bara hålla sig kvar i sadeln hela romanen tills den är slut. Det är idioten av Dostojevskij. Och Fifi Brandasier. Ja, jag har ju alltid läst väldigt mycket sedan jag var barn. Och mer än vad jag egentligen begrep när jag var ung. En av mina första favoriter som jag läste, det var Romain Rollands Jean-Christophe 13 band. Jag var 12 år. Men jag har alltid tyckt mycket om fransk och rysk klassisk litteratur. C'est pas toujours que les métiers culturels se payer bon avant tout le monde. Ja, alltså, jag arbetar ju hårt för att böckerna ska roa människor också. Och det är betraktat som lite oseriöst i Sverige. Man är mycket mer dyster i Sverige och betraktar bara allvarliga saker som riktigt seriösa. Men det är så roligt att komma till Frankrike för att man tar boken på allvar på mera här än i Sverige. Det är inte en underhållningsroman bara. Man har till exempel diskuterat mycket en absurd figur som heter Inés, som är lite Kafka-aktig. Den har man frågat mycket om i Frankrike, aldrig i Sverige. Det är alltid roligt att komma ut i franska bokhandlar framförallt. Alla är pålästa, alla har frågor. Och jag har mycket, i andra böcker framförallt, väldigt mycket filosofiska resonemang. Och det tycker fransmännen om, verkar det som. Thank you.
opera och science fiction är kvar. Klassisk science fiction förstås, men också en del av det moderna amerikanskt 60-70-tal. Men nästan allting. Ja. Och det var ju Jules Verne som började. Och kvinnor också. Vem skulle inte vilja ha en man i köket? Nej, men det är ganska vanligt att män frågar mig, vem har hjälpt dig med den manliga rösten? För de tycker att det stämmer som män tänker. Aj, det var svårt. Jag har många hjältar. Snarare en hjältinna. Jag har arbetat på ett kvinnoprogram i radio, på ett feministiskt program. Och där finns det många hjältinnor som, jag kan säga, kvinnorna i tredje världen, som är de som kommer att rädda världen. Är det ett svar? Deuxième clap. C'est bon ? C'est pas bon. Ah, ça. Ok.